Tjena gubbstumman Per och välkommen till min jävla spej, det är Techit här och jag har valt att faktiskt börja lite med Techit innan jag faktiskt börjar med en serie för ja, det är ganska fullt hus, ni behöver inte säga det i kommentarerna. Jag vet redan, jag ska fixa till det, men alltså jag vill börja lite så att inte ni, så ni slipper se the basics. Den är basics jag inte hittat än är faktiskt diamanter. Så det måste vi leta efter sen. Men annars har jag ganska mycket strunt här. Så vi har massa iron här. Jag ska sen har jag en liten arbetsgrotta här. Och sen har jag massa olja faktiskt. Så det kommer mycket bättre. Det här är på en helt ny kanal som ni kanske märkt. Jag har gjort en video på min kanal. Fast för mina... jag har ganska många skäl att faktiskt få översubs dit istället för här. Jag vill bli av med ganska många inaktiva subs. Och det syftar jag på att personer som inte är intresserade av mina videos fast subscriber. Jag hoppas att inte jag har för många av dem, för då kommer inte jag ha några tittare kvar. Eller vad man säger. Men ja, Techit kommer att vara här på den här displayen, kanalen, eller det är min högsta prioritet de senaste veckorna kanske, dagarna, ingen aning hur länge det kommer hålla. Men jag har faktiskt börjat, som jag sa, och vi ska bara in här uppe, eller upp här i grottet, övervåningen, och sätta i våran okokta kista. Så här har massa mineraler, ben, det borde inte vara där. Sen har vi massa kokta mineraler, sen har vi tindast där. Jag borde ha med tindast och saker som jag har visat. Sen har jag massa saker, så jag har två macerator här. Jag kommer prata om allting. Jag kommer inte däremot visa hur man gjorde. För jag hade faktiskt spelat in lite innan detta. Och det gick, alltså det gick åt helvete. Alltså. Materialet försvann, så jag förlorade allting jag hade spelat in. Oj. Sådär. Det kommer oerhört mycket ljud ifrån det där. Men i detta avsnitt har jag tänkt helt enkelt hitta diamanter. Alltså det är det vi behöver just nu. För att komma vidare. Det är därför jag vill hitta diamanter. Så om vi bara går in här. Måste vi bara gräva oss långt ner. Men jag tror vi kan gå. Sen har vi 64 copper dust där. Så det är ganska bra. Sen har vi massa strunt här. Wood och sånt. Torches coal borde vara med oss. Vi kan ta med oss 8 coal. Så. Så vi måste bara hitta lite diamanter. Varför säger jag M hela tiden? Jag förstår inte. Så vi ska bara gå ner hit. Vi har en wrench här. Det använder man för att ta sönder så här machines utan att de går sönder. Så det får vi göra sen. Jag litar inte på det här stället. Vi kör med mobs på just nu. Servern är helt ny. Jag har bara kört lite på den. Jag har kommit så långt som jag har kommit. Sen hittade jag mobs på nu förra avsnittet. Och sånt. Alltså jag förlorar så mycket. Jag är ledsen för det. Jag måste bara kolla om jag har rätt inställningar. Ja, det har jag. Jag kan prata om vad som var fel. Jag har headset mic och jag brukar använda min Blue Yeti som jag har som inspelningsmic. Och jag använder min headset mic och den har inte lika bra ljud. Knappast lika bra ljud kan jag säga. När man väl spelar in. Det är så här Skype mic rättare sagt. Och skönt, det är jäkligt skönt headset. Så men nej, du borde inte spela in med det kan jag säga. Så vi ska bara ta lite saker här. Låter som att det är monster asnära mig. Här har vi Sapphire, tror jag. Eller, ja, det är Sapphire. Det är min pick också. Gjord av Sapphire pick kallas det. Om vi bara tänder upp lite här. Kan vi mina kol. Ja just det, måste gå längre ner till med. Vi är på block 28. Vi ska ha diamanter så. Bugger off. Jag hatar ljudet av dem. Och sen när man väl bara stirrar på dem. Bara, sorry, jag stirrar på dig. Vad ska du göra åt saken? Nej, men de slaktar en jävligt bra. För vi köper hard.
Jag har inte någon armor. Här har vi en massa olja, har jag märkt. Det är min oljepöl som jag visade från början. Jag har inte simmat upp i den, men jag förstår det för jag kan bara kolla på minimappen. Här har vi copper. Jag gjorde en massa saker som inte jag kommer ihåg riktigt hur man gör. Men då måste jag gå och kolla lite ibland. Oh! Ja, jag hatar monster, dra åt helvete. Whoops, sorry. Så vi ska bara gå hit ner. Så jag ska försöka få mina aktiva subs bara över till min kanal, eller min nya, den här. Och jag har inte, när det här spelas in har jag inte ens gjort kanalen. Jag har inte ens bestämt vad den ska heta. Ouch. Så det är inte så jättebra, men det spelar inte riktigt någon roll. Därför jag vill bara ha aktiva subs. Det spelar inte riktigt någon roll om jag har många. Om inte man har aktiva, då spelar inte riktigt någon roll om man har subs. För ingen tittar på dina klipp då. Så hellre har jag aktiva, eller några aktiva, än ingen, eller många subs, fast inga aktiva. Så... annars är det onödigt att göra klipp om man bara har inaktiva personer. Men också vill jag kunna få lite andra saker. Det är inte bara att jag har inaktiva subs, ska jag säga. Så. Men jag orkar inte gå in på just nu. Så. Jag säger så hela tiden. Och jag har ingen shovel. Det är inte bra. Sen... har inte jag så jättemycket trä, så jag vågar inte göra en shovel för om jag får slut trä och sånt. Jag kan ta upp mat för Rotten Flesh, det är fortfarande mat, och om man har brist på det, eat it anyways. Ja, det är ju där uppe, okej. Jag tycker det är fult att de kan vara så här uppe, men de hoppar inte ner mot en och sånt. Det blir ändra så att det är så. Men vi kan... det är på block 15. Ganska långt ner. Vi borde försöka hitta diamanter. Så vi kör det här gamla bronze miningen. Och sen när vi stöter på dirt direkt, när jag vet att inte jag har någon dirt eller någon spade. Så där. Så nej, om ni undrar bara varför gräver bara framåt, jag kommer ändra snart. Men jag vill ha diamant så vi kan göra quarries, så vi kan göra andra saker. Så jag inte måste gå mina bara hela tiden. Jag tror jag hade en till pick. Varför la jag in den då? Här var vi iron. Jag skulle vara glad om vi hittade faktiskt diamant. Skulle hjälpa mig jävligt mycket. Sen har jag också hittat mobs på armservern, som jag kanske sa. Men den här tech let's playen, det kommer vara en helt vanlig tech let's play. Fast jag kommer fortfarande köra på servern off-cam. Men jag kommer visa allting jag gör för det mesta. Sen kommer det vara långa avsnitt och inte bara så här avskorta som jag har haft tidigare. Nu har man lava. Ja, lavagrotta. Man brukar inte diamanta i lavagrotta så. Så jag behöver bara en diamant. Det spelar inte någon om jag bara hittar enbart en. Redstone kommer vi behöva mycket av. Vi kommer behöva pumps och sånt. Eller engines kan man kalla det. Här har vi uranium. Mycket bra. Mycket EMC-värde.
om inte du vet hur man använder det. Jag kommer använda det mest till EMC-värde just nu. Eller som snarast kan man säga. För jag har brist med det. Så vi börjar sådär. Så jag ska ha en energy condenser. Det är mitt nästa projekt. För det är jävligt bra att ha. Man får så himla mycket av det. Det är, inte, det är bara mest för att skaffa speciella saker. Typ som cocoa beans. Eller typ kakor eller någonting. Otroligt. Inte bara för att det är open. Så om vi bara går rakt framåt. Diamant. No, det är natrium tror jag. Natrium, det är diamantens luring. Nej, men den brukar lura folk. Jag hittade diamant. Nej, det är inte diamant. Så det är drygt, men. Sådär. Så vi måste skaffa en massa ores. Jag vet att det inte är jätteroligt faktiskt att titta på mig mina, men alltså det är en stor del av täcket att mina från början, så jag måste väl visa det, annars får inte ni köra täcket. Redstone. Sen borde vi dra oss tillbaks, för vi kommer få slut på mat, vi kommer få slut på allting nästan. Sen har en iron helmet, eller hjälm kan man väl säga. Jag har inte gjort den, eller epic loot, eller vad kallas det? Epic drop, jag inte. Men sådär. Om ni vill ha tips, ska ni hitta koppar och sånt, iron, gå i grottor, alltså inte mina, straightforward, eller hur ska man säga. Du måste gå runt i grottor och sånt, för att hitta mest mineraler. Jag kallar det mineraler, jag har ingen aning. Minerals. Sådär. Där. Sådär. Det här är silver, va? Alltså silver, du kommer inte behöva så mycket av det. Men det är tin kanske. Tin kommer behöva mycket av. Men silver, det är så här. Jag brukar kondensa det. Alltså ha det som EMC-värde. Bara gör några diamanter eller något. Det är ganska useless. Men jag tar upp allting jag hittar faktiskt. Så. Jag har varit i den här ravinen förut. Så vi hittar ingen diamant den här gången. Jag slösade för mycket på min pick. Sen behöver vi mat. Det kommer vi få brist på. Så det är negativt. Måste bara gå upp här. Oj. Jag högt den. Så långt, sucka. Men, alltså, vi har börjat om. Just det, jag kan berätta lite om servern då. Jag har satt in, eller jag har bestämt nya regler på den. Man får inte ha energy collectors, om man säger. Eller, jo, man får ha energy collectors, men inte så starka med energy collectors. För jag tycker att de är OP på servern. Alltså, om du har servern på 24-7, är dina energy collectors på 24-7, om 24-7 om dygnet. Och bara ger dig saker. Du kan bara gå avgå i några dygn. Eller så här, vara inaktiv. Det är många var. Alltså de var inaktiva och de behövde inte göra någonting. Men de fick ändå saker. Och nu när vi har fixat det där. Att man inte får MK1-or. Eller man bara MK1-or. Kommer inte man få lika mycket. Som om man håller på med industrial craft, railcraft och massa andra saker. Så det blir, man blir helt enkelt aktivare. Och det är min plan här. Jag ska köra en pump här och pumpa ut allting, allt olja härifrån. Men jag kan inte göra det faktiskt. Så.
Vi kan sätta det i våra macerators. Eller är de klara? Där. Sätter vi in... Nej, stämmer. Vad ska vi sätta in? Vi kan sätta in tin. Så där. Så kan vi sätta oss där. Ledsen för ljuden. Man kan inte göra något åt det. Men mission fail. I detta avsnitt skulle jag haft försöka få diamant. Försöka. Och det är fel inte med att försöka faktiskt. Så där har vi den. Och sen har vi vår shovel. Så vi ska gå lite beredda, lite mer beredda imorgon. Eller i nästa avsnitt. Så vi ska bara gå och skaffa lite mat. Och sen ska jag bara avsluta detta avsnitt. För vi kan inte göra allt för långa avsnitt. För jag blir trött. Eller så är jag inte trött då, men alltså. Jag är inte lika så positiv. Eller så här. Jag kan inte prata. Alltså att man håller kvalitet. Alltså om du... Man blir så lite trött och sånt. Men har jag mycket... Vad har just det jag satt på? Quake Pro. Yeah. Det ser så himla äckligt ut. Kör normal. En gång jag vet det, körde med Quake Pro ett tag. Och då blev jag så van med det så att jag kunde inte köra med det vanliga. Det var så himla äckligt för mig. Så man ska ha lite Quake. Nej, det är inte Quake då. Jag vet inte ens vad det kallas. Fog. Nej. Vet inte faktiskt. Vi har typ slaktat alla grisar och sånt här. I omgivningen. Så det är ganska synd. Rest in peace. Så jag har ingen mat. Sektofierkål har vi här. Så det är ganska mycket. Får väl börja äta rotten flesh nu. Nej, det kan inte vi göra. Vi är ingen vilding. Vi får gå helt enkelt och leta efter några mobs. Men, ledsen för att jag bytte kanal. Det skadar inte er så mycket. Mest mig. Ni kan ju få titta på kanalen och sånt. Helt perfekt. Så jag är bara ledsen för att jag gör en ny kanal. Men... Det är mycket jobb för mig, för jag måste ladda upp nya gamla klipp och sånt. Speciellt de let's play som jag är aktiva på. Men det är väl allt. Det var väl det. Så jag ska nu mera försöka aldrig byta kanal igen. Jag har bytt redan två gånger. Eller en gång. Och det är jag ledsen för. Jag bytte kanal för... Ja, jag har berättat... Vänta, är det lava där? För en person på server sa att det brann här. Ja, det är pumpor. Kan man lugnt upp. De är så fina så. Som ni ser, det finns knappt någon mat här. Jag börjar bli lite sur faktiskt. Eller inte sur då, men... Jag ska säga... Hur ska jag få mat nu då? Jag kan inte göra mat med den där kondensen, för jag har inte en diamant här. Kolla, vi kan göra så här saker. Energy. Okej, där är det. Så energy condenser. Vi behöver 4 diamanter och en alchemy chest, och det har man sådär. Så vi kommer behöva 6 diamanter. 6 diamanter. För vi måste behöva en så vi kan duplicate den. Eller, ja, ni fattar. Kondensern. Eller vissa kanske inte fattar för... Varför säger jag att ni fattar? Vissa är nya i butiket. Det är som det. Men, alltså kondenser, det är faktiskt att man kan duplicate saker. Men jag kommer inte en bit på täcket, och jag ska förklara varför i nästa avsnitt varför jag gör de här maskinerna, eller varför jag har gjort de här maskinerna.
Jag spelar faktiskt in när jag gjorde de där maskinerna, men det materialet kommer inte komma upp. Jag tror jag deletade till och med. Dålig mic. Inget roligt att se på. Så, alltså det, micken funkar ju bra i Skype, men alltså här, nej. Vi ska bara gå ner här. Mm. Så där. Ouch. Så det var faktiskt allt för detta avsnitt. Nästa avsnitt måste jag väl skaffa mer mat på något sätt. Och sen ska jag försöka göra lite annat saker. Hmm. Ja, men jag ska försöka skaffa diamant, mer mat. Jag ska sätta in dig i ugnen. Så det var, jag har sagt det var allt 3 gånger nu. Men hejdå.